Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal och del 2 av Diskutera med Thomas. Idag tänker jag ta upp ett ämne som jag vet att många av er har stött på och jag har stött på och många människor har stött på helt enkelt. Och det är näthat. Jag kommer även prata en del om lite mobbning och mobbningrelaterade grejer. Så tycker du att det är jobbigt att jag sitter här och pratar om mobbning, så stäng av den här videon så ses vi nästa. När det kommer till näthat så är det faktiskt ganska mycket som borde anmälas till polisen. Man ska alltså anmäla sina kommentarer för att internet ska bli en säkrare plats, så att folk ska känna sig tryggare och så vidare. Men hur många är det egentligen som anmäler sina hatkommentarer? Jo, 1 av 5 anmäler sina hatkommentarer för att 4 av 5 personer vet inte vad som är brottsligt och vad som inte är brottsligt, och därför väljer de att inte anmäla. Och allting som du säger som är olagligt in real life, alltså i verkliga livet, är också olagligt på internet. Så kränker du en människa i verkligheten, så skulle du bli lika åtalad för det på internet om det anmäls på, i båda situationerna liksom, som du skulle blivit in real life. Så det är ingen skillnad på det. Det finns inga speciella lagar för att du får säga det på internet, men du får inte säga det in real life och vice versa. Begreppet näthat, det är ett samlingsbegrepp för en rad olika så här, brott och grejer som sker via internet. Och som jag nämnde innan så anmäler alltså 1 av 5 sina hatkommentarer för att 4 av 5 personer vet inte vad som är brottsligt och vad som inte är brottsligt, och därför väljer de att inte anmäla. Men jag tänkte ge er en liten kort förklaring för vad det finns för brott och vad man kan bli åtalad för kopplat till näthat då. Om vi sätter oss in i den här situationen, att någon kontaktar dig via internet, någon kanske skriver till dig på Twitter, du får en kommentar på Instagram, en kommentar på YouTube, någon skriver till dig på mail eller vad som helst via internet och skriver liksom "du är äcklig och ful", så är det inte alltid att det är olagligt. För att i Sverige har vi någonting som heter yttrandefrihet, och då kan den personen säga att det är liksom yttrandefriheten, jag får tycka och tänka vad jag vill i Sverige. Polisen kan alltså inte alltid göra någonting åt de här kommentarerna. Men så finns det också undantag. Och de här undantagen brukar oftast handla om antingen sexualitet, kön eller någonting som är rasismrelaterat. De här brotten kallas för förolämpning. Men vi kan också sätta oss in i den här situationen att det var inte bara "du är äcklig och ful", utan det var "du är äcklig och ful, jag kommer att döda dig". Då kan den här personen dömas för olaga hot. För att du har blivit hotad, alltså är det ett olaga hot. Skulle den här personen som kontaktar dig skriva någonting för att den vill att andra ska tycka illa om dig, då kan den här personen dömas för förtal. Och om någon skulle till exempel ta bilder på dig mot din vilja, så kan den personen dömas för kränkande fotografering. Man kan alltså inte ens ha de här bilderna på sin telefon, för det räknas som olagligt om du inte vill att de ska vara där. Och skulle den här personen lägga ut de här bilderna någonstans där du inte vill att de ska synas, då är det ett brott mot personuppgiftslagen. Sen finns det också någonting som kallas för ofredande. Och det kan vara till exempel om någon sms-bombar dig, men du har sagt flera gånger att du inte vill att den personen ska smsa dig, men den fortsätter och fortsätter och fortsätter och liksom sms-bombar dig. Då räknas det som ofredande. Och de här smsen behöver inte innehålla något kränkande eller någonting som räknas som brottsligt i sig, utan det behöver bara vara en massa sms som du har nekat och inte velat ha. Att skriva en kommentar kan alltså vara brottsligt. Försök att tänka dig in i den situationen att du har gjort ett brott och det har varit att skriva en kommentar. Näthat är inte bara små kommentarer som hänger i luften och bara finns som är lite elaka. Det är för det första brottsligt, och för det andra så förstör det folks dagar. Det förstör folks liv till och med. Det är inte okej att sitta bakom en skärm och tro att det är bara en elak kommentar, att man uttrycker sig och skyddar sig med att det var yttrandefriheten, jag får säga det här. Du får inte säga allting, och det är inte okej. Jag blir bara så frustrerad, för jag kan liksom inte sätta mig in i hur folk som sitter bakom en skärm och skriver såna här sjuka saker som jag har sett att folk skriver, hur fan de tänker. Jag har tänkt på det här ganska ofta, så jag förstår inte vad som händer i de personernas hjärnor som sitter bakom skärmarna och lämnar såna kommentarer som gör att jag blir helt, alltså jag sitter framför datorn och bara
alltså, hände det där nyss? Ser jag den kommentaren? Och det är inte, det är liksom, jag får inte jättemycket näthat. Men större YouTubers, folk som liksom är större på Instagram, de får så otroligt mycket skit. Och det är inte okej att säga att, ja men de är kända personer. De ska få stå ut med det här. Det ska de inte. Bara för att de har många följare, bara för att de har många prenumeranter, may it be whatever, så är det inte okej att folk lämnar så jävla mycket hat. Och för mig känns det som en självklarhet att liksom, jag lämnar inte en kommentar om jag inte vill säga något bra eller något konstruktivt. Och med konstruktivt så menar jag att om jag på ett konstruktivt sätt ska skriva att någon kanske inte lägger upp så många sminkvideos fast det är en makeup-kanal, så skriver jag liksom, ah men du, det har blivit lite få videos på sistone, vad händer med dina sminkvideos typ? Istället för att skriva typ såhär, ah fan vad falskt du är, du säger att du ska lägga upp sminkvideos men du gör det där, fuck you, jag hatar din kanal, bla bla bla. Det är, alltså, varför? Det är en så brutal skillnad, man kan liksom skriva kritik på ett bra sätt och man kan skriva kritik på ett jävligt dåligt sätt. Och det är så här sjukt att folk kan sitta och skriva en så här brutal kommentar och sen trycka på skicka utan att känna någon som helst skuld. Och vad fyller det för funktion att du har skrivit din kommentar bara, du är så jävla äcklig, fuck off, hej då, stick härifrån. Jag fattar liksom inte varför känner människor som skriver såna här sjuka kommentarer att man måste skriva de här kommentarerna. Är det liksom ett måste? Bara, ja men jag stör mig så otroligt mycket på den här människan. Jag måste skriva det. Jag kan inte trycka på kryss uppe i hörnet och bara, nej jag kollar inte på den här människan. Istället så måste man skriva, fan vad jag hatar dig, du är så jävla tråkig, din kanal suger röv. Din Instagram, du är ful, du är si, du är så, alltså va? Vad händer? Ni vet han Robert Aschberg, han har ju ett program som heter Trolljägarna. Och i det programmet så konfronterar han folk som skriver näthat till andra. Jag tycker att det han gör i det programmet, det är väldigt bra. För att dels så kommer de personerna som blir konfronterade inte fortsätta. Det tror jag i alla fall. Det här, hade jag varit en människa som skriver en massa hat till folk på internet, sen kommer Robert Aschberg med fetaste kamerateamet och bara konfronterar mig inför Sveriges befolkning, då hade inte jag fortsatt. Men jag hoppas även att människor som kollar på det här programmet tänker bara, alltså, folk mår så otroligt dåligt av näthat. Jag skriver inga mer näthatkommentarer, jag skriver inget mer hat, jag skriver inget mer, jag trakasserar inga människor via internet, för att det är liksom, jag ser här nu att människor mår piss och jag gör brott när jag gör så. Jag hoppas att Sveriges befolkning blir påverkade också. Det är det jag försöker komma fram till. Inte bara människorna som Robert Aschberg konfronterar. Näthat leder till sämre självsäkerhet så som mobbning också gör. Man kanske slutar med det man tyckte var askul för att man fick så många negativa kommentarer. Man kanske slutar synas på internet för att man blir rädd. Man blir rädd för att ens närvaro på internet ska liksom provocera andra internetanvändare som attackerar den bara för att man gör det man gör, man ser ut som man ser ut och man beter sig som man gör. Näthat är exakt samma sak som mobbning. Det är bara det att näthat kan ske anonymt, vilket mobbning inte kan. Och det är just det lilla ordet som jag tror är en jävligt avgörande faktor till varför näthat är så. Alltså det finns så mycket näthat. Det är för att det kan ske anonymt. Anonymt, det är det ordet jag tror är en så stor faktor till varför detta finns. Och som ni vet så har mobbning i flera fall, ganska många fall, lett till självmord. Och det jag nyss sa var att näthat är ungefär likadant som mobbning. Och du får liksom, you do the math. Vad leder näthat till om du håller på med det för länge? Det kan leda till att någon tar livet av sig. Och ju större man blir på internet, desto fler personer uppmärksammar en. Men jag tycker inte att det är en ursäkt till att säga, den här personen är liksom en officiell person och därför tycker jag att den här personen ska få liksom stå ut med näthat. För att varför skulle någon behöva stå ut med näthat för att de är en officiell person och flera människor ser på den här personen? It makes no sense. Man, nej, åh! Tillbaka till det här med mobbning.
Det är liksom en process som går från att det är små ord som förstör ens timme till lite större ord som förstör ens dag till ännu större ord som gör att man blir rädd för att gå ut. Man blir rädd för att synas på internet. Man slutar med det man håller på med för att man får så mycket skit och man pallar inte det. Och det är liksom, tänk efter själva, bara för att man har många följare, prenumeranter, bara för att folk tycker om en, ska man behöva stå ut med mer skit? Alltså, va? Det är så ologiskt i min hjärna. Jag säger inte att detta som jag nu kommer berätta händer i varje scenario som har någonting med näthat eller mobbning att göra. Men det kan hända. Och det är liksom att, ja men först så, man näthatas, man mobbas i en vecka, en månad, ett år. Det bryter ner individens självförtroende, individens psykiska hälsa och sen hela individen överhuvudtaget för att man orkar inte mer. Och den personen ger upp. Man orkar inte mer. Alltså det liksom, det finns ingenting som är bra längre. För att det är så många människor som hatar mig, varför ska jag då leva? Det är många människor som tänker så här. Men jag tror inte att du kan sätta dig in i den situationen om du inte har utsatts för det. Och vill du vara en del av att världen mister ditt liv bara för att du måste skriva en kommentar? Jag vill i alla fall sätta stopp för näthat. Jag hatar näthat. Snälla, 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 snälla ni. Tänk efter nästa gång ni skriver en kommentar till någon. Det kan förebygga så himla mycket. Hur kommer den här kommentaren att påverka den här personen? Kommer den att bli glad? Ledsen? Eller liksom inte bry sig alls? Om jag hade tagit ut alla dina kommentarer som du någonsin har skrivit och gjort en bok av det, hade du velat läsa den och hade du stått för den och hade du kunnat visa den för din familj och sagt, det här har jag skrivit på internet, varsågod och läs. Kan du stå för det och känna att du är stolt över dina kommentarer, att du är en snäll människa som skriver bra kommentarer till folk, eller hade du skämts för att det står en massa skit i boken? Det var allting jag ville säga i den här videon. Kommentera gärna nu i kommentarsfältet vad du tycker om näthat. Och så kan vi diskutera vidare där. För att här får vi inte riktigt en sån här flowy discussion. Så, ja, vi ses i kommentarsfältet. Glöm nu inte att ge videon en tumme upp så vet jag vad ni tycker om de här videorna. Så kan jag göra fler. Glöm inte att ni är fantastiska så ses vi i nästa video.